Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Igår den 16 november var det ju som sagt en presskonferens i Estland. Det var den estniska haverikommissionen tillsammans med den svenska som hade en presskonferens. Och på den presskonferensen var huvuddelen den här geologiska undersökningen som Stockholms universitet gjorde ute vid vraket i somras. Så en stor del av presskonferensen handlade om att berätta vilka fynd de har gjort och vad de har kommit fram till helt enkelt. Det man berättade var ju faktiskt ganska mycket av det som vi redan visste. Det finns berggrund i närheten av vraket och under vraket och i närheten av hålen. Man drar inga säkra slutsatser än, men man säger att det är sannolikt att hålen på styrbordssidan och den här stora intryckningen som finns har orsakats av berggrunden eller hårdare material som finns i närheten av vraket eller under vraket. Man har även gjort vissa mätningar på fartyget som visar att det ligger lite en aning framåt och lutar lite framåt. Jag kan visa med modellen här. Fartyget ligger ju så här på botten, mer eller mindre upp och ner. Och nu visar det sig att det även lutar en aning framåt, ett par grader. Jag kommer inte ihåg exakt hur många det var. Och det visar även att det verkar som att skrovet har en liten böj. Och vi vet ju sedan tidigare dykfilmer att det finns ju mellan däck 6 och 7 så finns det skador. Och som jag sa förut så verkar det som att skrovet en del buktar utåt. Så att man skulle kunna tänka sig då att skrovet utsätts ju för väldigt stor kraft när det ligger så här. Och att det helt enkelt håller på att pressas ihop. Men det var ingenting som geologen ville uttala sig mer om, utan det måste någon som har bättre kompetens göra. Den geologiska undersökningen visar också att alltså midskepps ungefär i mitten av fartyget, så är det hårdare material. Så att när fartyget ligger så här så ligger det, kan man nästan säga att det ligger och balanserar. Därför att det är mjukare material framme vid fören, hårdare som sagt midskepps runt här och mjukare vid akten. Så förutom att prata om den geologiska undersökningen så berättade Linnea Rikas också att man på den estniska sidan nu inom kort kommer att börja prata med överlevande passagerare och besättning från Estland men även utomlands. Och det arbetet är ju på gång här i Sverige redan och det har varit på gång ett tag. Jag vet inte hur långt man har kommit riktigt. Men det var intressant att höra det att man även ska göra samma sak i Estland. För det är någonting som jag har funderat på. Att om vi gör det här i Sverige så borde man ju även göra det i Estland och Finland. Och det ska man tydligen komma igång med nu. Så det var intressant att veta det. Och även ska man inom kort, som jag förstår. Det var lite svårt att höra vad Linnea Rika sa där, så jag kan ha fel. Men jag tyckte han sa att inom 2 veckor skulle de ge sig ut igen och börja söka efter metallföremål med någon form av undervattens undersökningsgrej. De skulle mer eller mindre utgå från där man hittade visiret och sen kolla runt om. För att man säger ju så här att när Estonia tappade bogvisiret så gör den en babordstyr. Alltså svänger runt så här. Och sen då börjar sjunka och kommer driva bort så här till platsen där hon sjunker. Och det är den här vägen som man ska undersöka nu. Och se om man kan hitta några detaljer från fartyget. Till exempel en del av atlantlåset. Atlantlåset slets ju upp så här och då borde det ha trillat loss delar från det. Och det är det man funderar på om man kanske kan hitta. Linnea Rikas var ju också medveten om att det är ju små detaljer det handlar om. Att han sa det att antingen så hittar vi någonting eller så hittar vi ingenting. Så vi får se. Han sa också att det kanske fallit ut saker från bildäcket och så vidare när fartyget hade slagsida så här. Så vi får se om de hittar någonting. Så under presskonferensen så passar de även på att berätta hur planen för nästa år ser ut. Vi vet ju att under våren kommer de att börja göra de här riktiga undersökningarna igen, eller de här djupare undersökningarna. Och då ska man bland annat göra en fotogrammetri av hela fartyget och man ska även laserskanna det, berättar de. Och den här fotogrammetrin gör man ju för att kunna få en väldigt bra bild av skadorna och hur de sitter i förhållande till varandra och så vidare. Och med laserskanning så kan man ju få väldigt detaljerade data från vraket. Så det ska man börja med i vår. Och man ska även undersöka bildäcket noggrannare än vad man sa från början. Så det var också en nyhet kan man väl säga. Eftersom rampen nu ligger på sidan så kommer man att ta sig in på bildäck och göra en ordentlig koll av det helt enkelt. Och jag tyckte de sa att de skulle göra en fotogrammetrisk skanning av hela bildäcket också. Så att det kommer bli intressant att se vad en sån kan visa. Då kommer vi väl att få se i detalj hur fordonsvraken ligger, dörrar och så vidare kan jag tänka mig. Så det kommer bli väldigt intressant att se. Och jag vet att det var ganska många som verkar ha blivit besvikna över vad den här presskonferensen, vad den handlade om.
Jag tror många hade väntat sig kanske att få tydligare besked om de här hålen. Det man gjorde i somras var ju en förberedande studie. Så vi visste ju att det här var ju bara steg 1 de gjorde i somras. Steg 2 kommer ju nu här till våren, och jag kan tänka mig att när de är färdiga med den, då kan vi få mera precisa svar. Just nu så säger man ju bara att det är sannolikt att hålen uppstod när fartyget träffade botten, men det krävs ju mera undersökningar, och det är det som görs i vår. Jonas Bäckstrand fick av Aftonbladet, eller om det var TV4, frågan om de blev överraskade av någonting när de var nere och gjorde de här undersökningarna i somras. Och han sa bland annat att det som var överraskande var att se hur mycket berggrund som faktiskt finns vid vraket, så mycket som sticker upp. Bergedagen kallar man det ju för. Det var nog mer än vad han trodde. Och sen så förstås så blev de ju överraskade av det här att bogrampen har släppt och nu ligger på sidan av fartyget. Och René Erika sa att de ska ju kolla den här bogrampen ordentligt, scanna den också. Och jag tror ju som sagt att även fast han inte sa det, så tror jag att de kommer att bärga den. Hur som helst så måste den flyttas, för att den ligger just nu och skymmer en stor del av fördäcket. Och när man ska göra den här fotogrametriska scanningen för att kunna kolla alla skador, så måste man ha tillgång till så mycket som möjligt av vraket. Så jag tror man kommer att flytta rampen. Och antagligen då så kommer man ta upp den samtidigt. Det har även kommit upp en ny hemsida som heter estonia1994.ee/en då. Jag lägger länken till den här nere. Och där lägger de upp allt material, och den här geologiska undersökningen nu som de gick igenom igår finns där, och det finns även bilder och filmer från sommarens dykningar. Den sidan ska man hålla koll på när det gäller den officiella undersökningen. Det var en ganska kort sammanfattning av den här ganska långa presskonferensen. Jag tycker ändå vi fick reda på ganska mycket. Som sagt, mycket av det visste vi redan, men även den här planen som de berättade om tyckte jag var intressant att höra, och vad de ska göra nu i Estland här med att prata med överlevande igen och sådär. Nu ser jag fram emot att Kurm ska presentera sin 3D-modell av fartyget. Den borde vara klar inom kort. Han sa ju för en månad sedan att de behövde ett par veckor på att färdigställa den här, och jag vet inte exakt hur man gör sånt här, men jag kan tänka mig att det är väldigt mycket data som ska sättas samman, och sen ska man kunna presentera den här på något bra sätt. Vad tyckte du om presskonferensen? Såg du hela? Lämna en kommentar här nere, så hörs vi igen i nästa video. Ha det bra, hej då!